Välkomna hit ni nu som inte var med på fullmäktigesammanträdet som nyss avslutade, och ett speciellt välkommen hit också till indelningskommittén. Vi har ju nu haft en ganska lång process, eller det är länge kan jag tycka, som vi har hållit på med, stor regionsfrågan här i Västerbotten. Vi var ju ganska tidigt ute efter att ansvarskommittén hade lagt sitt slutbetänkande i början på 2007, och de remisser som började ganska tidigt komma in från Västerbotten, och vi hade också ett extra landstingsfullmäktige, vet jag, var överlag, eller faktiskt alla, var väldigt positiva. Det var en fullständig enighet i landstinget och i de flesta kommuner om att vi behöver större regioner i norra Sverige. Och från många var det också en väldigt, väldigt stor tydlighet att, och den regionen måste bestå av de fyra nordliga länen, för det är det som sjukvården kräver, och det är också de befolkningsunderlaget och de musklerna som faktiskt det regionala utvecklingsarbetet kräver. Och vi satte igång en process ganska direkt, och vi konstaterade också över ett tag att det fanns då inte hos de andra länen en vilja att bilda en region i norra Sverige, utan man ville bilda två regioner, och vi fortsatte då det arbetet, och så stor som möjligt var då slagordet. Vi kom in med en ansökan, men hur det nu blev, alltså, det blev ett mjukt nej som vi sa det, så att vi kunde inte bilda vare sig någon större eller mindre region i norra Sverige då. Men arbetet och tankarna har väl fortlevt, och vi får väl säga att det har fått nytt liv nu också sen efter valet här uppe i Västerbotten i alla fall. Att nu har vi sett att vi har fått tydliga signaler från regeringen att de som vill bilda regioner ska också få bilda regioner, och det gör att från partierna i Västerbotten så har det varit en hyfsad aktivitet, och den enighet som fanns redan från början är vad jag har förstått när jag har pratat med de olika partiföreträdarna, den finns kvar. Det finns till och med en större otålighet att nu har vi väntat egentligen sedan 2007 för att bilda en stor region bestående av de fyra nordliga. Enigheten, vad jag förstår, är fullständig vad gäller de fyra nordliga. Sen, ju mindre region det blir, ju fler tveksamma blir det. Och det är väl också en bra signal att ska det vara vad, så ska det vara rejält. För att då får vi också det befolknings- och skatteunderlag som det rent krasst handlar om. Vi om några är väl också medvetna om att det blir en väldigt stor region geografiskt, men ändå ganska liten befolkningsmässigt. Det blir ungefär 880 000 människor. Men vi har också konstaterat att det blir inte längre mellan Kiruna och Umeå, även om de skulle ligga i samma län. Det är samma avstånd som nu när de ligger i två län. Det kanske till och med mentalt blir lite kortare om man kan jobba med kollektivtrafik och annat, så att man faktiskt kan få i alla fall en känslan av att avstånden minskar, och till och med kanske tidsmässigt också minskar. Och det är väl också en bra förutsättning. I förra regionbildningsförsöket så var det ju en del saker som dök upp. Och vi ska ju inte fördjupa oss vid det, va? Men vi har ju fått en tydlig signal, till exempel med en sak som många var oroliga för. Kommer den största staden i norra Sverige, Umeå, kommer de att kapa åt sig allting i en regionbildning? Nu har det varit tydligt från Umeås kommunstyrelseordförande och en del andra från länets företrädare har sagt att det är inte intressant. Regionsjukhuset med den administrationen kommer att ligga där det ligger, och resten måste vi givetvis försöka hitta någon regional balans så att det blir så bra som möjligt för hela den stora regionen. Och då hoppas vi väl också att man ska inte kunna skrämmas med de sakerna längre. Men Västerbotten har haft på sitt sätt i sin egen lilla värld, och det har vi också konstaterat, den världen är för liten. Vi har haft regionförbundet sedan 2008. Vi har kunnat göra mer vad gäller regional utveckling. Vi ser nu att de största begränsningarna är faktiskt att vi är för få. Vi är 260 000, vi är det största länet i norra Sverige, men vi är för få. Och vi behöver kunna samarbeta mycket, mycket bättre. Och det samarbete vi ser som absolut nödvändigt är givetvis de fyra nordligaste i ett län och ett landsting och en slagkraftig region. Sen har vi då från våra partier jag har haft kontakter med mina partivänner, varierande framgång, men jag är ändå fortfarande hoppfull att det ska kunna gå att göra någonting till 2019. Jag vet att ni har haft kontakter med era partier,
Och jag brukar skämtsamt säga så här, att det är väl enda gången jag önskar att KD hade funnits i ett landsting, och det är i Norrbotten när man tyvärr inte finns längre, för där var man väldigt, väldigt mycket för en stor region. Så att jag får väl önska er lycka till kanske i nästa val just utifrån den synpunkten. Men det är lite kort min bild av verkligheten. Den kan säkert breddas. Jag hoppas jag har uppfattat er alla rätt och de stämningar som har varit i Västerbotten. Och den som är nu, det är en stor otålighet. Vi vill bilda region. Vi vill göra det så fort som möjligt. Och vi är väldigt glada att indelningskommittén har haft möjlighet att komma hit och träffa oss nu. Och med det så hälsar jag er välkomna, och jag tänker ni får presentera er själva. Varsågoda. Ser ni mig? Jag är så liten så jag brukar försvinna bakom såna här talarstolar. Tack så hemskt mycket för att vi får komma och berätta lite grann om vårt uppdrag och vårt arbete. Men vi kanske ska börja som sagt med att presentera oss. Jag vet en del känner mig och en del känner Kent. Men jag kan väl börja presentera mig. Jag har varit landshövding i Gävleborgs län, kommer närmast därifrån i 8 år. Och dessförinnan så var jag statsråd, jag har varit statssekreterare, jag har varit generaldirektör. Det vill säga att jag har nästan hela mitt yrkesverksamma liv arbetat inom staten. Dessutom är det ju så att jag är västerbottning. Så att om ni ska förklara för mig hur långa avstånden är, så behöver ni inte besvära er att göra det. Jag vet hur avstånden ser ut här i norra Norrland. Jag har ett hus i Pärlström som säkert en del vet var det ligger, men kanske inte alla. Det ligger utanför Jörn. Och jag är 8:e generationen i det huset. Så här har jag mina rötter. Så kan vi väl säga. Om Barbro sa hon hade problem med såna här talarstolar, så gillar jag dem för jag försvinner bakom. Det kan vara en fördel ibland för mig. Kent Johansson heter jag. Jag har då varit aktiv inom, förutom en del andra engagemang i Folkrörelsesverige och föreningsliv, så har jag varit aktiv då inom landsting och kommuner. Jag var en gång i tiden landstingsstyrelsens ordförande i Skaraborgs läns landsting. Var sen med när vi bildade Västra Götalandsregionen. Och hade förmånen då också sen att i 12 år vara regionråd i Västra Götaland. Har också haft en del europeiska engagemang. Har varit ledamot i EUs regionkommitté. Ifrån där Sverige blev medlemmar i EU tills dess jag sen under 3 år också var Europaparlamentariker. Numera, vilket jag sa på en tidigare konferens, att jag alltid tagit exempel från Västra Götaland, men numera bor jag på Öland och tar exempel från sydöstra Sverige ibland också. Så. Ja, som ni hör så kompletterar ju vi varandra, Kent och jag. Det är vi som är hela kommittén, så ska vi säga också. Det är som sagt en liten kommitté, det är vi väldigt, väldigt glada för. Nej, men också att våra erfarenheter och kunskaper kompletterar varandra. Jag som kan staten så att säga, och statens organisationer, och Kent som har då lång erfarenhet av kommunal och landstingskommunal och även EU-politik. Och vi sa faktiskt det när vi träffade regeringen, att vi tycker att regeringen var mycket briljant som tillsatte Kent och mig i den här kommittén. Men det är som sagt vi som utgör kommittén, och vi har inga sakkunniga och experter och så vidare, utan de experter som vi har, det är de som sitter framför oss nu. Vi åker runt i landet och pratar med ja, organisationer, med myndigheter, men framförallt så att säga kommun- och landstingspolitiker. Eminent sekretariat. Just det, vi har ett eminent sekretariat, det ska jag också presentera. Vi har en av dem här som är Anna Hagstad som sitter där som är jurist. Sen har vi Johan Krabb som är huvudsekreterare. Jag kommer in på uppdraget sen och då kommer ni se att det kommer, och det har ni väl räknat ut också. Vad är det som låter? Va? Okej. Jo, men det har ni också räknat ut att det finns ju en hel del ekonomiska frågor som måste redas ut i det här uppdraget. Och för någon vecka sedan så började Anders Folkesson,
som är kommunekonom och som kommer att få jobba ordentligt. Sen har vi en vakans fortfarande. Vi väntar på en utredningssekreterare. Så det är 4 stycken i sekretariatet. Ganska väl tilltaget faktiskt om man jämför med många andra utredningar. Jag tänkte så här att en del av er har hört det tidigare och ni har säkert läst direktiven också. Men jag tänkte ändå göra en genomgång av direktiven så småningom. Men först börja med att titta på dagens länsindelning. Ni vet ju precis som jag, som Erik sa här inledningsvis också, att det här har ju diskuterats under 40 års tid. Jag tror det var första utredningen som kom för 40 år sedan. Så det är ju en väl genomdiskuterad och genomutredd fråga, det kan man verkligen säga. Men under de här 40 åren så har det ju hänt en hel del. Det har skett rätt stora förändringar. Det har skett förändringar så tillvida att man ser allt mer hur, precis som det Erik säger, att allt fler län är helt enkelt för små. För små för att klara de uppdrag som man har. Och det i sin tur har lett till en lång rad olika samverkansregioner och samverkan i olika frågor för att kunna hantera det. Vi ser det också inom staten, där staten i princip helt har övergivit länet som indelningsgrund. Därför att, för att länet helt enkelt är, länen är för små för att man ska kunna upprätthålla en kvalitet och en rättssäkerhet. Så jag tänkte göra så här att vi har tagit fram en hel del kartor för att, så att säga, illustrera hur det faktiskt ser ut i Sverige idag. Vilka regioner som finns i Sverige idag. Och om man tar... Vänta, du är för snabb här. Ja, men jag tänker bara... Dagens länsindelning. Ibland så säger man att vi kan inte göra någonting därför att den här länsindelningen har funnits i 400 år och den har tjänat oss väl. Men det är ju bara att titta, ni vet ju mycket väl att det har ju ändå hänt en hel del. Västra Götaland där det slog samman, det var 4 landsting som slog samman. Ja. I Skåne där man slog samman 2 länsting. Så att det har ju så att säga ändå hänt en del. Men om man ska visa hur det ser ut. Ni behöver inte studera de här kartorna, men bara så att ni får en bild av en del av de indelningar som vi har idag. Här har vi då sjukvårdsregionerna, måste ta på min glasögon så att det var otroligt liten. Här har vi då sjukvårdsregionerna som ni väl känner till. Som ju är 6 till antalet. Här har vi NUTS-regionerna som är, vad blir de? De är 8, va? Ja, till antalet. Här har vi en annan typ av karta som ni ju säkert också väl känner till, som visar också det, alltså så det internationella samarbetet. Det är, om man tittar, i stort sett alla län har ju väldigt mycket kontakter och väldigt mycket samarbeten utanför nationsgränsen. Och som sagt, vi kommer ju att använda oss av och se vad är det för samarbeten som redan finns. Och det här är också en dimension i detta. När vi sen kommer som sagt till staten så är det ju så, precis som jag sa, att staten har ju i princip helt övergivit länet som indelningsgrund. Det var ju tänkt att ha länet som indelningsgrund. Det här är den indelning man har gjort i förvaltningsrätterna, det som tidigare alltså var länsrätter och som fanns i varje län. Men för att kunna upprätthålla så här kvalitet och rättssäkerhet i de här rättsinstanserna så var man tvungen att göra den här typen av sammanslagningar. Där har vi polisen. Ja. Polisen var ju de som så säga höll ut allra längst, kan man väl säga. De var ju 1 januari i år som polisen gick från att vara en 21 myndighet till att vara en myndighet, och då gjorde man den här indelningen. Och här har vi institutionen för vård och omsorg. Det är också ett exempel så att säga. Och slutligen så har vi då Trafikverket.
Och om ni ser, om man lägger alla de här, vi har ju flera kartor också, men om man lägger alla de här kartorna bredvid varandra eller på varandra, så kan man ju se att de är ganska lika, eller hur? Det är ju liksom den reflektion man gör när man ser de här kartorna. De är ju snarlika, men det finns inte en enda karta som är den andra lik. Och då kan man ju föreställa sig, eller det är ni som liksom verkligen förmodligen känner av det. Alltså den energi och den kraft och de resurser som går åt till att hantera alla dessa, så att säga, samarbeten i olika leddar som ju ändå finns. Så att det är lite grann bakgrunden, och vi brukar beskriva, så att säga, vårt uppdrag väldigt mycket som att dels att det är ett led i en lång process. Så är det ju, och det är ett väldigt naturligt steg att ta nu med en indelningskommitté. Dels att vi också, vårt uppdrag, man kan också se det som att vad vi ska försöka göra är lite grann att jämka ihop alla de här kartorna som vi har och, så att säga, få en enhetlig struktur för Sverige. Som sagt, jag tänkte lite snabbt bara dra igenom direktiven. Vi ska alltså lämna ett förslag till regeringen om en ny indelning av län och landsting. Och det står väldigt tydligt i direktiven att det ska vara väsentligt färre län och landsting. Och i det arbetet så ska vi då utgå ifrån ett medborgar- och ett näringslivsperspektiv, eller ha ett medborgar- och näringslivsperspektiv. Det vill säga att vi ska utgå ifrån människors behov och från näringslivets behov av transporter, av kompetens, utbildning, kultur etc. Det är, så att säga, utgångspunkterna. De minsta byggstenarna som vi ska använda i vårt arbete, det är kommunerna. Så vi är alltså inte bundna till att liksom ta hela län och plocka ihop, utan det är kommunerna och de funktionella arbetsmarknadsregionerna som ska vara de minsta byggstenarna här. Jag sa ju också att det har ju varit många utredningar, och ni känner alla till ansvarskommittén som kom för 10 år sedan ungefär. Vi hade Mats Sjöstrand kom med en utredning för 3 år sedan på samma tema. Och det stod om de utredningarna är nämnda i direktiven. Så det är också några utredningar som vi kommer att utgå ifrån i vårt arbete. Vi behöver så sent uppfinna hjulet igen, om man säger så. Vi har inte på vårt bord att titta på uppgiftsfördelning mellan stat och kommun, och inte heller mellan olika statliga myndigheter. Det är många som tar upp det och säger att ni borde titta på vem som gör vad och så vidare. Men det ligger inte i våra direktiv. Utom en fråga, och det är ju naturligtvis det regionala utvecklingsansvaret. Och där handlar det inte om det ska övergå till de nya landstingen, utan det är vi ska titta på hur och när detta bör ske. Sen finns det också en skrivning att om det i vissa fall inte skulle vara lämpligt, så ska vi då föreslå en annan ordning. Därutöver så ska vi då komma med namn på de nya länen och landstingen. Vad ska de heta för något? Inte helt okomplicerad fråga, tror jag, när vi väl hamnar där. Vi ska också ha en gemensam beteckning. Alltså, ska det heta region, eller ska det fortsätta heta landsting? Eller ska det heta land, var det någon som föreslog. Vi fick ett mejl här för ett tag sedan som de föreslog att det ska vara liksom, ja, ni vet, Västra Götaland, Norrland och sådär. Men det är liksom det som vi också naturligtvis ska titta på. Vi behöver inte föreslå residensstäder, men däremot så ska vi då peka på vilka aspekter man bör tänka på när man ska utse residensstad. Sen är det ju, som jag sa tidigare, väldigt mycket ekonomiska frågor, och det kan, om det är så att vi delar ett landsting, så ska det ske, så att säga, en ekonomisk reglering, och det är en ekonomisk reglering som också måste antas av regeringen. Vi ska också titta på hur systemet med den kommunalekonomiska utjämningen, hur det påverkas.
inte helt enkelt, och lämna förslag till eventuell kompensation av till landsting. När det gäller staten då, så där är, som jag sa, det vet ni ju också väldigt tydligt att staten är ju väldigt splittrad regionalt. Det finns som sagt inte en statlig myndighet som har organiserat sig lik en annan. Och där ska vi då identifiera vad är det för myndigheter som kommuner, som landsting har behov av att ha mycket kontakter, man har mycket kontakter med, och som därmed bör ha samma geografi som de nya landstingen. De myndigheter som naturligtvis påverkas allra mest utav det här förslaget, det är ju naturligtvis länsstyrelserna. Därför att om det är så att man ska ha väsentligt färre län och landsting, så blir det ju också väsentligt färre länsstyrelser. Och där måste vi också så att säga titta på hur kan länsstyrelsen så att säga behålla sitt geografiska områdesansvar i en större region. Hur kan länsstyrelsen ha flera verksamhetsorter till exempel. Så det är sådana frågor som vi också ska titta på. Vi ska också, det finns en skrivning i direktiven att vi ska titta på det här med hur statliga myndigheter kan samverka med de nya landstingen. Och det där är tycker vi då tillsammans att det är en viktig fråga. Att vi måste så att säga få en starka regioner, men vi måste också få en stark stat regionalt som så att säga jackar i varandra så att man arbetar tillsammans. Man har ju naturligtvis olika uppdrag och det är inte alltid så att man liksom kanske jackar i varandra, men det är ändå så att man måste ha en samarbetsrelation som fungerar mellan de nya landstingen och i förhållande till staten, för länsstyrelsen och staten. Där kommer vi också lite grann att titta på länsstyrelsernas uppdrag att samordna staten. Hur ska det se ut? Kan man förstärka den funktionen så att det också blir en styrka i de nya regionerna? Tidplanen ser ut så här. Den 29 februari, ganska snart alltså, då ska vi lägga en delredovisning. Vi ska tala om för regeringen hur är läget och vem vill vad och så vidare. Men sen är det den 30 juni, det är ett viktigt datum som ni måste lägga på minnet. Och det är nämligen så att om det är några landsting som vill slå samman så att det träder i kraft 2019, då måste vi lägga ett delbetänkande redan i juni. Och hinner man inte det, då är nästa så att säga hållpunkt till valet 2022. Och då träder det i kraft 2023. Och då lägger vi vårt slutbetänkande alltså 30 augusti 2017. Så ser så att säga vår tidplan ut. Ska du ta det där? Ja, så får du ta nästa bild sen. Jag tar nästa bild. Det finns ju många motiv till varför den här reformen behöver göras. Och man kan väl säga att ansvarskommittén är väl den kommittén som bäst har beskrivit detta. Och vi utgår ju ganska mycket ifrån ansvarskommitténs underlag och diskussioner. Vi kommer tillbaka till det så när det gäller kriterierna. Men här kan man väl säga att här finns då fyra av de punkterna med att möta hälso- och sjukvårdens utmaningar. Och Erik var inne på det när du pratade inledningsvis. Det finns diskussioner ibland i landet. Vi hade en genomgång på SKL där samrådsgrupperna från de olika länen var med. Där det blev en diskussion om att behövs den här förändringen utifrån att man visade på att om man tittar på ett slags effektivitet ur hälso- och sjukvårdssynpunkt så var det, jag tror att det var tre mindre landsting som var i ledningen, och då så sa en av chefstjänstemannen på SKL att det kanske beror på att de ligger i samma sjukvårdsregion. Att man alltså har övat upp en samverkan då som gör att man klarar av den här typen av att samverkan alltifrån ambulanssjukvård, hemsjukvård till högspecialiserad regionsjukvård. Det är kanske det som gör att man har ett samverkande system där det faktiskt är ganska flera huvudmän som är med i detta.
För det är lika många huvudmän som det är antal kommuner och landsting. Så, och det, då finns det ett sätt att, så att säga, klara av inte bara själva den specialiserade vården utan kompetensförsörjning, inte då bara läkarutbildning utan kontinuerlig kompetensförsörjning och så vidare. Starka och jämna regional utvecklingskraft. En siffra som vi ibland använder här då är att man kan konstatera att idag över hälften av Sveriges befolkning, hälften av Sveriges ekonomiska kraft, däremot inte hälften av Sveriges yta, men när det gäller antal befolkning och ekonomiska kraft finns idag i tre regioner. Stockholm, Västra Götaland och Skåne. Övriga delen av landet har 18, för andra delen av halvan av befolkning och ekonomiskt så är det 18 regionala parter, alltså 18 län. Och då kan man säga då att om vi ska ha en starkare och jämnare regional utvecklingskraft så måste det finnas någon slags balans. Det kan inte vara att den allt stark, alltså spridningen i det här ansvaret, både Västra Götaland och Skåne för nu en diskussion att man vill ta över, det har ju vi inte som uppdrag, men man ser då möjlighet till att ta över ytterligare uppgifter eller hantera uppgifter då på olika sätt. Medan övriga 18 inte orkar eller ges den möjligheten. Så vi måste hitta ett jämnare sätt att också få en styrka i hela landet. Jag tror väl ändå att Mats Svegfors tar inte illa upp över det. Och det finns ju ledamöter som satt med i ansvarskommittén närvarande i den här lokalen. Men Mats Svegfors då, som var ordförande i ansvarskommittén, sa att vi gjorde ett försök att få just en starkare och jämnare regional utvecklingskraft i hela landet. Just därför att vi skulle bryta till exempel centralisering och liknande, så man skulle ha den här kraften. Det här förslaget gick inte igenom och vi kan delvis läsa av resultatet nu. Jag tror att det är en ganska korrekt citat av vad Mats sa när vi träffade honom. En förstärkt regional demokrati. Idag, som Barbro beskrev här, väldigt mycket av samarbete idag sker i indirekta politiska organ. Till exempel i strukturfondsområdena, så om vi jämför till exempel här i Västerbotten, så ligger det mycket mer pengar i strukturfonderna och i regionalfonden än vad det ligger i er egen organisation. Och hur fattas de besluten? Ja, indirekt. Hur många av er är ni i den här församlingen som deltar i de besluten? Ja. Hur många är ni som fattar principbeslutet om det regionala tillväxtanslaget? Ja, räck upp hand allihopa, hoppas jag. Här ser ni lite skillnad. Det kan ju vara, alltså, idag har vi valt ganska många indirekta. Nu är ju det här ett av de områden i de fyra länen som har valt att reglera. Ni har ett samarbete inom sjukvården, ni har ett samarbete inom kulturområdet, kollektivtrafiken och en del andra områden. Och det är indirekta samarbeten. Nu går det inte att jämföra, men jag kommer ihåg när vi förde diskussionen i Västra Götaland. Bohusläns landsting hade alltså merparten av sin länssjukvård skedde i andra landsting än sitt eget. Nu är det lite speciellt med gränserna där. Och det var ett av de diskussioner som drev på då, att det inte är rimligt att vi har faktiskt att det andra som sköter detta, utan vi måste ha då en starkare regional demokrati och också direktvalt politiskt organ för de här frågorna. Bättre samverkan mellan stat och region, och detta, även om det, när vi tillsatte så tror jag vi fick den mesta diskussionen över så att säga, geografifrågorna. Men detta, när Barbro och jag har jobbat med detta och sekretariatet, kan vi konstatera att detta kanske är en lika stor utmaning att hitta just samverkan mellan den statliga nivån och eller den statens ansvar och den regionalt direktvalda politiska organisationen. Vi kan konstatera, vi är inte ute efter, det kan man säga utifrån min erfarenhet till exempel från regionkommittén, det är ju inte förslag om man ska införa förbundsstater och delstater, utan det kommer hela tiden att bygga på ett samspel mellan staten och den regionala direktvalda politiska nivån. Och det finns personer som har formulerat det, staten är organiserad vertikalt, alltså man delegerar i sidled till olika verk och myndigheter, medan den politiska nivån på regional nivå och på kommunal är ju horisontell. Och då måste man hitta den här samverkan på ett betydligt bättre sätt och också se vad är rollen mellan de statliga myndigheterna och verken i deras regionala närvaro och vad är länsstyrelsens uppgift. Och
Jag dristar mig, och jag tror att Barbro håller med som tidigare landshövding, att detta är en av de diskussionerna som är både ibland känslig mellan länsstyrelserna och de statliga myndigheterna, men den är önskvärd utifrån ett regionalt och medborgarperspektiv. Och framförallt när vi träffar företrädare för företag så säger de att detta måste ni reda ut, för att vi måste vara tydligare på det här sättet. Det kommer alltid att vara staten som handlägger en del, eller statliga organ som handlägger en del frågor. Det kommer att vara direktvalda politiska organ som handlägger andra. Så vi måste hitta det sättet. Nu kommer det en bild av Västra Götaland, så då låter jag... Då får jag vara tyst. Jo, vi har med den där bilden också. När Västra Götaland, det finns ju mycket skrivet om både Västra Götaland och Skåne, men Västra Götaland kom med en vad ska man säga, utvärdering, eller man redovisade sina erfarenheter de senaste 15 åren. De kom ganska, ja, bara för några veckor sedan. Och det ligger på Västra Götalands hemsida. Och jag är väl medveten om jag ska upprepa det igen, att det går kanske inte att direkt överföra de erfarenheterna hit, för det ser, och kanske inte heller till andra delar av Sverige, för det ser kanske olika ut. Men det är ändå intressant att se Västra Götalands erfarenheter. Och de har sammanfattat det i 5 punkter. Resursfördelning från tillväxtområden till områden med lägre tillväxt. När man diskuterar det här med regionerna och slår samman, så finns det en väldigt stark farhåga att nu kommer allt att hamna i storstan. Allt kommer, nu har liksom skett en dränering av landsbygden, och nu kommer den att fortsätta. De erfarenheter som finns från Västra Götaland är precis de motsatta. Och man har i den här rapporten då, man har tittat på både intäkter, bidrag och skatter som de gamla landstingen hade, och jämfört det med den omfördelning som har skett inom ramen för regionen. Och då ser man att det är en större omfördelning inom ramen för regionen än den tidigare nationella omfördelningen. Och det är viktigt att liksom se det, att det är så. Stora regiongemensamma investeringar. Nu tittar man väldigt mycket just på sjukvården då. Att man kan kanske ett år göra stora investeringar på ett ställe, på ett sjukhus. Någonting som det sjukhuset aldrig någonsin, eller det den gamla landstinget aldrig någonsin skulle ha en möjlighet att kunna finansiera. Och investeringar som kräver så att säga ett större patientunderlag. Och då kan man göra det på ett ställe ett år och på ett annat ställe nästa år. Och det ser man ju också väldigt tydligt inom när det gäller infrastruktursatsningar. Att man kan liksom kraftsamla under ett år på ett ställe. Någonting som så att säga, de små landstingen och regionerna aldrig någonsin skulle kunna så att säga, leva upp till. Effektivisering genom specialisering. Det finns en annan som vi möter, Kent och jag, när vi är ute. Det är ju det här med att nu ska man bilda region för att kunna lägga ner vårt sjukhus. Ni känner kanske igen den. Nu kommer regionpolitiken att vara så långt borta så nu bryr man sig inte om liksom, om man lägger ner sjukhuset eller inte. Den erfarenhet man har från Västra Götaland är att man gick in med 17 sjukhus och idag har man 18 sjukhus. Men det finns inte ett enda sjukhus som gör samma sak som man gjorde för 15 år sedan. Utan man har just kunnat så att säga, specialiserat och därmed effektiviserat och därmed också kunna så att säga, behålla de sjukhus och som sagt också utöka antalet sjukhus. Kraftfull kunskapsorganisation. Ja, i och med att man äger ett universitetssjukhus precis som hur ni gör, så har man så att säga, kunnat föra över kunskap från universitetssjukhuset ut till de olika delarna och kunna skapa så att säga, en kunskapsorganisation som utvecklar både vården och andra typer av verksamheter. Så att det sista där, det är väl det som sammanfattar det mesta. Så att delarna samspelar med varandra och förstärker varandra och blir så att säga en starkare helhet. Det är väldigt mycket av de erfarenheter som man har i Västra Götaland. Och det kan vara lite intressant ändå att titta på det. Sista bilden. För det, då kan man säga att för det är ju bland en diskussion när man diskuterar
att gå samman mellan flera län. Man säger så här, ja, men vi är så olika så vi kan inte höra ihop. Då kan man säga att erfarenheten i Västra Götaland, det var en poäng. Därför att om du hade en småföretagartradition i den ena delen och så hade du stora företag i den andra, vad var poängen när vi fick hela diskussionen om fordonsindustrin? Jo, det var att det var främst kanske två områden som drabbades av det. Men de andra tuffar på ungefär som tidigare, i och för sig som underleverantörer. Men det gjorde ju att vi hela tiden kunde, då sa man så här, ja, men nu hjälps vi åt i hela länet och samlas kring detta. Blev det då en diskussion, till exempel du fick en diskussion i livsmedelsindustrin i Skaraborg eller skogsnäringen, då kunde man rikta resurserna till det ett annat år. För som tur är går branschen lite upp och ner i sysselsättningen. Så det var alltid någon som gick bättre än de andra och någon som hade det lite svårt. Och då kunde man så att säga samspela och förstärka varandra. Barbro och jag har ju en erfarenhet, det var du också med i den, Erik, när vi var varselsamordnare en gång i tiden. Så konstaterar vi att i Västra Götaland kunde vi då föra en diskussion och omfördela resurserna till exempel mellan universitet och högskolor, för vi hade fler som kunde jobba med detta. Så det handlar inte på, det här tror jag syftar lite på sjukvården i den här utvärderingen, men som tidigare regionråd och ansvar för regionutveckling så vill jag säga att det gällde också de andra områden. Och där just det minns jag också så tydligt, för att ni kunde bara på någon dag säga vi har de här pengarna att investera. Nej, vi fick stå med mössan i hand så att säga. Så var det ju verkligen. Lite grann om läget i vårt arbete då. Vi har ju, som ni vet säkert, att vi har två, vi har ju som sagt inga sakkunniga och experter, utan vi har istället en samrådsgrupp som består av representanter från varje landsting som vi träffar regelbundet. Vi har också en permanent länsstyrelsegrupp som vi också kommer att jobba tillsammans med. Vi befinner oss just nu, kan man väl säga, i ett lyssnande skede när vi åker runt och träffar alla. Och liksom, det här är också ett tillfälle för oss att få höra hur tänker ni, vad är farhågorna, vad är förhoppningarna i den här frågan. Vi har också gått ut med en förfrågan till alla, både landsting och länsstyrelser, och försöker förhöra oss om när det gäller, vi måste så att säga, vi måste landa i den här frågan om vilka kriterier vi ska använda i det här arbetet. Och där har vi ju, utgångspunkten är då de kriterier som ansvarskommittén la fram. Och där vill vi att ni tittar på dem, att ni diskuterar dem, hur det ser ut. Det är 10 år sedan ansvarskommittén kom med sitt betänkande. Är det något som har hänt som gör att man kanske ska ta bort något kriterium, eller är de fortfarande relevanta så att säga? Det är en viktig fråga som vi har gått ut med. Jag tänkte också visa, vad vi har gjort är ju att vi har tittat på de remissvar som kom in till ansvarskommittén. Och så där såg det ut. Man ställde frågan, tillstyrker ni eller avstyrker ni att antalet län kraftigt bör reduceras? Och då ser ni resultatet. När det gäller landsting så var det 100% som sa att man tillstyrker. Det var 98% av alla kommuner som sa att man tillstyrker. Myndighetssverige var det 100%. Så att med den där bilden så kan man fråga sig varför vi står här nu, kan man ju säga. Ja, det var precis. Man skickade ut det väldigt, väldigt brett, så det var mellan 500 och 600 remissvar. Så att frågan återstår, varför måste vi göra det här? Sen så har vi också tittat på remissvaren, alltså när det gäller kriterierna. Och ett kriterium var invånarantal, och det ser ut så där konstigt nog. Så att det är också det var som ni tänkte, eller som man tänkte för 10 år sedan. Och då är frågan, hur tänker ni idag kring detta med invånarantal? Du var ju lite grann inne på det, Erik, när det gäller liksom, för invånarantal handlar ju också om en skattebas. Det är ju faktiskt det handlar om. Och en kommentar. Här så har ju ansvarskommittén 1-2 miljoner, tror jag. Ja. Och här finns ju en del då som har varit negativa till detta och som sagt, nej, de måste kunna vara större. Och en del har sagt att de måste kunna vara mindre. Så det finns båda varianterna här i den här diskussionen.
Ett annat kriterium är ju regionsjukhus, att det ska finnas ett regionsjukhus i varje region. Och så här såg man då fasta forskningsresurser. Alltså det, där pratade man om universitet och att det måste finnas så att säga, fasta forskningsresurser i varje region för att kunna få den här utväxlingen. Och slutligen, nej, arbetsmarknadsregionerna, ja, det är ju någonting som egentligen regeringen redan har tagit ställning till i och med att de har skrivit in det i våra direktiv. Och det såg ut så där. Och sen slutligen anknytning. Frågan om att det också skulle vara någon sorts kriterium att man, människor måste känna någon sorts anknytning till den här nya regionen. Så att så såg det ut. Jo, sen så ställer man frågan, bör staten anpassa sig till den nya länsindelningen? Och det kan man väl säga var en övervägande majoritet som tyckte att det måste ske. Och det är samma sak där, man undrar varför har det tagit så lång tid egentligen. Så att om man tittar på de där två bilderna så är det bara liksom, ja, det är nästan klart, eller hur? Kan man säga. Och då kan man väl säga att det är ju få statliga utredningar som har fått sånt stöd i remissbehandling men inte gått vidare i beslut. Och då kan man ju också konstatera att det är ju inte onaturligt att vi i våra direktiv har att utgå ifrån det arbetet som har gjorts. Men samtidigt är det ju viktigt då att man, det har ju hänt en del saker sedan dess, man kan göra det här ännu tydligare och ännu bättre. Och framförallt sedan det här remissyttrandet gav så har vi konstaterar i något landsting så är det kanske bara, eller någon politisk församling, det kan vara ett landstingsfullmäktige, det kan vara ett regionfullmäktige som det gäller, regionförbundsfullmäktige kanske det heter formellt sett, eller i kommun, så kan det ju vara som så att det är bara fem kvar som var med och tog det tidigare beslutet. Och vi måste ju förhålla oss till den nutiden som är. Och då kan vi säga då att, för då tar jag lite om de datumen där då, att vi kommer ju att jobba, precis som Barbro sa, i väldigt nära kontakt med, även om det är vi som slutligen ska lägga ett förslag, så vill vi jobba så nära som vi, dialogen och samtalet som arbetsmetod tror vi på i det här sammanhanget, även om vi slutligen är både ombedda och tillsagda. Vi kan väl säga ombedda av Sveriges kommuner och landsting och tillsagda av regeringen att lägga ett skarpt förslag på ny indelning som bygger på betydligt färre län och landsting. Men vi vill ju gärna ha den här typen av samtalsmetod för detta. Och då har vi också sagt att kriterier, vilka tre är ni som ingår i den här gruppen? Jag kan säga då, eftersom vi är på Region Västerbotten, att den vi umgås formellt sett är landstingsstyrelserna, för det är direktvalda politiska organet. Men samtidigt är de ombedda, eller vi har skrivit att det ska ske då i samråd med kommunförbund där det finns, regionförbund där det finns, utse de här och kommunerna, de här tre personerna. Ni tre som är de från Västerbotten, ifall alla inte vet vilka ni är. Ja, det tycker jag ni kan göra. Och då har vi haft den gruppen samlad en gång och gått igenom detta, och den 20 januari har vi nästa samling. Men till dess har vi bett då att ifrån varje län få in synpunkter på de här kriterierna, och då får ni tala om hur det formellt hanteras här och vilka som jobbar med det. Men det är viktigt att vi får in det, därför att en ny läns- och landstingsindelning kan ske på olika sätt. Det ena är att någon väcker tanken på att man vill göra en ny indelning. Det var ju vad som formellt sett hände i Skåne och i Västra Götaland. Och det Erik refererar till, det var ju det som hände när ni tidigare gick in med en ansökan. Och då tog ni ju själva initiativet med några. Då måste den prövas av kammarkollegiet utifrån kriterier. Nu är det här att det är egentligen regeringen som har tagit, genom att tillsätta oss, initiativ till det här. Men vi behöver ju också kriterier. Barbro och jag skojar ibland och säger att en del önskade att vår förslag till ny län- och landstingsindelning skulle hålla i 400 år som den tidigare indelningen, men vi är något ödmjukare. Så vi har sagt att den kanske inte håller det, men säg att den håller i 40 år.
så innebär det ändå att säga att det är någon som tar upp en ny tar ett initiativ och vill göra en annan indelning. Då måste det ju prövas mot kriterier och någon slags utgångspunkt. Så därför är de här kriterierna inte bara en uppvärmning för den andra diskussionen, utan det är någonting som vi måste presentera, för de kanske ska leva längre än själva indelningen, om ni hänger med i den kopplingen. Så därför är det viktigt att ni är med och ger synpunkter på de delarna. Ja, nej, men vi kanske också ska säga så att det inte kommer som en chock. Vi tänker jobba på det här sättet, att som jag sa, vi kommer alltså sätta ner foten när det gäller kriterier faktiskt redan i januari. Sen tänker vi inte göra så att sitta och pula med en karta i 1,5 år, utan vi tänker lägga ett förslag på en karta väldigt snart efter det. Och det är därför vi står här nu. Hur tycker ni att det förslaget ska se ut, kort och gott? Ja, det är det för den unga som vi ser. That's it. Ja. Otroligt. Ja, just det halva jobbet. Det var så roligt. Jag fick i början av vårt uppdrag så fick jag en fråga av en journalist att de trodde att vi hade tillsatts, Kent och jag, därför att jag skulle ta hand om norra delen av Sverige och hans södra delen av Sverige. Men så är det ju inte riktigt. Och då har det är bra att få synpunkter. Den kan ju vara enkla och kärnfulla som Erik nu presenterar. Men också lite av synpunkterna på de här kriterierna. Nu vet jag inte hur landstingsstyrelsen till exempel formellt har hanterat det och vilket samråd som har varit, men det är viktigt. Och vi kan säga att den här typen av nästa, det är ju fullt offentligt den 9 mars, det är lika bra ni som är i kommittén eller samrådsgruppen, då har vi bokat in nästa tillställning, och vi kommer ungefär kanske varannan månad ha, och då är det viktigt också att det finns någon slags samrådsorganisation på hemmaplan. Sen om det är kommuner, landsting, regionförbund, de politiska partierna. Vi vill också säga, det kan vi väl säga, att vi har också haft kontakter med olika näringslivsorganisationer och fackliga organisationer. Och de har inte ångrat sig utifrån hur de remissyttrat sig, oavsett om det är LRF eller om det är Läkarförbundet som har yttrat sig kring detta. Utan man vill ha en ny samhällsorganisation som håller för de utmaningar vi har för framtiden. Och då är det bra att ni också diskuterar i samråd med andra parter, både civilsamhälle, fackliga organisationer, näringslivsorganisationer, den här typen av frågor. För det gäller inte bara att ha diskussioner mellan de politiska partierna och företrädarna för de offentliga organen. Också vill väl vi säga, vi har haft ett sammanträffande med Länsstyrelsen på förmiddagen. Är det viktigt att ni för en ganska öppen diskussion också med den statliga organisationen här och gärna kommer med förslag på hur den samverkan som vi har i uppdraget att komma med förslag på kan ske på ett bra sätt i framtiden mellan statliga organ i form av myndigheter, länsstyrelser och de direktvalda politiska organen, vad de nu då ska heta. Mm. Ja, ska vi ta frågor? Ska vi göra sånt? Ja. Mm. Vi kan ta fram här. Ja, just det. Måste man gå fram nu? Tack för det och tack för en bra dragning, och det är väl som Erik säger att i den här församlingen så är det väl inga jättetveksamheter hur vi vill att den ska se ut. Och jag vill väl säga från landstingets sida så är det väl självklart så att tycker jag att ett av kriterierna måste vara att hålla ihop de sjukvårdsregioner som vi har. Jag menar, vi har kommit väldigt långt i vårt arbete i den norra regionen. Att tänka sig en indelning där vi ska slå sönder den och dela upp den i två, ja, då är ju faktiskt exakt samma principer kvar som vi har idag, att vi måste samverka och annat. På så vis har vi inte kommit speciellt långt i det arbetet. För det är ju så att självklart, och det ser vi som väldigt mycket viktigt, vi måste bli fler också om vi ska klara sjukvårdens utmaningar. Men det är klart att en sån här regionbildning är ju, den största delen är ju sjukvård, det måste man vara ärlig och säga.
Och så det tycker jag definitivt ska vara ett kriterium. Och på så vis så är inte, tycker jag, indelningen i Norrland speciellt komplicerad. Utan det är där vi idag redan har Norrlandstingets regionförbund, där vi har kommit väldigt långt i andra samarbeten också. Så det är absolut mitt medskick. Och sen är det ljuvligt att höra att ni har faktiskt inte uppgiften att utreda saker, utan ni ska faktiskt säga hur det ska vara. Jag är så nöjd. Så bra. Tack så mycket. Jag är Niklas Sandström och landstingsstyrelsens vice ordförande, och det var ju styrelsens ordförande som pratade innan. Och det är väl få gånger man är så överens då med Peter. Det är en annan gång när man står här i talarstolen på landstingsfullmäktige kan man vara ganska oöverens många gånger. Men jag delar helt Peters uppfattningar. Precis, exakt. Så att, ja, alltså vi är ju då sjukvårdspolitiker till största del då, och det är ju som sagt, det är 95% av budgetomslutningen som det här faktiskt handlar om, och det tycker jag faktiskt glöms bort många gånger i den här debatten, att det är faktiskt sjukvårdens organisering som det till största dels faktiskt handlar om. Det är inte så himla mycket regional utveckling eller arbetsmarknadsregioners funktionssätt, utan det handlar om sjukvården. Och där är ju det som jag och Peter då är så överens om. Det är ju NUS. Vi måste bevaka och se till NUS intressen. Vi vet att redan idag så är det en väldigt skör tråd för att hålla ihop alla jourlinjer, hela strukturen för ett universitetssjukhus. Om då ett län faller bort, då faller mycket av NUS universitetssjukvård som ett korthus. Och det vill vi inte riskera. Så att allt som inte är fyra län funkar inte. Så därför är det så himla klart medskick även från Moderaternas sida. Jag hade några reflektioner när jag suttit hemma och funderat på kammaren som ni har berört till viss del. Och det ena är ju kring ekonomin. Västerbottens läns landsting har ett pensionskapital på 3,3 miljarder. Jämtland lånar till driften. Hur ska man hantera en sån skuldbörda? 3,3 miljarder är inte sådana småpengar. Och jag tror inte att västerbottningarna är så himla pigg på att efterskänka de här pengarna till andra län. Sen var det här med sjukhus, och det står ju egentligen paritet till befolkningen, och om vi får mer befolkning så kanske det behövs fler sjukhus, men vi ser ju redan idag att det förs en diskussion i de grannlänen om hur många akutsjukhus som ska finnas, och sen ser vi också att det finns olika strukturer kring man har formerat primärvården. Här finns det mycket kvar att göra, och här har vi säkert mycket hemläxa själv att göra, men den diskussionen om strukturen för sjukhus och innan man går in i regionbildning är inte helt ointressant. Sen gäller det statens organisering, just utifrån att det är ju sjukvården som det handlar om. Och har det så stor roll egentligen hur staten har organiserat sig för den här diskussionen utifrån att det är sjukvården som det handlar om? Kommer du komma med något smörjmedel för att få ihop de här regiondiskussionerna? Alltså det tror jag kan vara ganska avgörande för att få ihop det. Till fundering genom att det adresserades Västerbottens läns landsting och att det är landstingsstyrelsen. Kommer Västerbottens läns landstingsstyrelse också få svara på de här frågorna som ni har skickat ut? Vi har inte sett det i ärendeberedningen till här framöver. Sen har vi också den här stora utmaningen att det är inte säkert att stora regioner också presterar jättebra. Det är inget som sker över en natt och per automatik. Så att här har vi också lite grann att lära oss från Östergötland, Halland, Kalmar som också har mycket att storskalighet är inte per definition jättebra. Sen den sista kanske mest avgörande frågeställningen är ju, kommer ni tvinga oss att slås ihop i en annan organisationsform än nuvarande sjukvårdsorganisationer? Alltså det är lite grann kärnpunkten, fyra län. Så kommer ni tvinga fram någonting annat? Tack. Ja. Först, bara så det inte har blivit något missförstånd, att svara ska ha gått till landstinget, så då får vi reda ut det. Va? Ja, bra. För det är meningen att ni, men om ni yttrar er så ska ni också försöka ha samråd och diskussion kring det. Så vi reder ut den delen. Sen när det gäller, och då skulle jag vilja säga att nästa, vi har ju varit och träffat, informellt har vi varit i
mer än hälften av länen, och formellt, vi kallar det här en formell överläggning nu då, så har vi varit i hälften, kan vi väl säga nu. Och när vi har en liten bild av detta, så kommer vi ju då att försöka hitta samtalskonstellationer på olika sätt. Och en av de sakerna vi då tar upp, det är att precis det du tar, att det är viktigt att ni börjar ta fram underlag för de olika alternativ ni vill diskutera. Som då handlar då till exempel om ekonomin. Och då får jag skoja lite och säga så här, att det som ibland har varit lite vanligt när de politiska partierna är med är att de brukar skicka ombudsmännen och räkna på mandatfördelning i det nya området. Och jag brukar säga att det avgörs faktiskt i allmänna val. Däremot vore det bättre att ni skickar kommunalekonomer att börja räkna på vad är gränssnittet mellan primärvård, hur är kollektivtrafiken organiserad, vad är skattekraften, vad är pensionsskulden, vad har man för, hur hanterar detta? Och det tror jag att det är bra att ni, vi kommer att behöva ta fram det underlaget och göra det med hjälp av duktiga jurister och kommunalekonomer. Men det är också viktigt att ni börjar titta på den här typen av underlag. Och det är väl ingen, det är väl offentligt så vi kan säga, det var en av de diskussioner vi hade i Jämtland på en motsvarande träff. Att sa det att även om det finns då olika synpunkter på hur ni vill diskutera framöver, måste ni börja ta fram underlag kring olika varianter. Alltingen att vara ensam, om det är två län eller fyra län. Så just för att man ska kunna föra den diskussionen och göra jämförelsen. Så vi är gärna med och samspelar i det, men det är väldigt viktigt att ni så att säga, beställer det ifrån. Och för att också kunna prata med allmänheten om de här frågorna. Så det vore bra. Vi har siffror på hur rik och hur fattig man är och hur man har hanterat sina pengar. Men det är bra att ni också för den diskussionen. Sen när det gäller sjukvårdens organisering. Så nu snurrar jag ett sånt här varv och blir tidigare regionråd i Västra Götaland. Det som ändå är viktigt, det är självfallet sjukhusstrukturen, men den äger man ju framöver. Vad som är viktigt i ett inledande skede, det är för en diskussion om gränssnittet mellan kommunerna. För det blir liksom lite definitivt vad som ingår i hemsjukvården. Hur man har med hjälpmedel, för att ta en sån här diskussion. Hur man har med läkemedelsansvaret och liknande. Och det också, vi konstaterade ju när vi gjorde den här förändringen i Västra Götaland. Inte nog med att man hade olika regler mellan de olika landstingen. Det visade sig i Älvsborgs län så tillämpade de olika, om det var södra eller norra Älvsborg, för att ta ett exempel. Så det skulle jag vilja skicka med att föra. Sen sa vi att när det gäller sjukhusstrukturen, den typen av diskussion, det måste vara ett jobb som sker då framöver. Och det Barbro knöt an till, det var också att man kan inte ha kvar samma politiska organisation. Du måste hitta ett annat sätt som betyder att du har resursfördelningsmodeller och liknande. Sen om man diskuterar köp, beställa, utföra system eller något annat. Man måste ha resursfördelningsmodeller. Och de är då kanske lika intressanta som att diskutera hälso- och sjukvårdsorganisationen. Och då blir jag lite skaraborgare och konstaterar att vi förändrade en del av innehållet på våra tre sjukhus. Jag är skaraborgare nu då. Och det innebar att utifrån den resursfördelningsmodellen så togs den beslutet i Skaraborg, inte av regionfullmäktige. Regionfullmäktige bekräftade det beslutet. Men då hade man en resursfördelningsmodell som byggde på att vi har lika mycket resurser i Skaraborg som i andra områden med hänsyn till befolkningsfördelning och liknande. Så för att inte bli för lång. Det är en poäng att föra diskussioner med gränssnittet med kommunerna kring primärvården när ni pratar om struktur. Det andra tror jag det är viktigt att man sen för en diskussion utifrån de resurser man har. Sen, jag tror ändå att det är viktigt, och då kan man Barbro kommentera. Smörjmedel har vi har inte något besparingskrav, om jag använder det uttrycket. Utan det kan ju vara en omfördelning för att få fram resurser. Sen växer ju diskussioner om, och det är en erfarenhet också från Västra Götaland och Skåne, det som var viktigt det var att se på infrastrukturen som man binder ihop området på olika sätt. Men jag tror ändå att även om det i antalet anställda är sjukvården som är berörd mest, så måste ju detta också handla om hur får du en gemensam utvecklingskraft. För min beskrivning, skillnad på att vara landstingspolitiker och vara regionpolitiker, det är att när man var landstingspolitiker, ursäkta presidiet som står där, då är du utgiftspolitiker om ni förstår vad jag menar. Medan är du
regionpolitiker så är du både intäktspolitiker och utgiftspolitiker. Du har ansvaret för att intäkterna till vår område utvecklas i en kraft. Och då måste man hitta ett bra samarbete också med det statliga ansvaret för de delarna som både ligger på länsstyrelse, trafikverk, arbetsförmedling, försäkringskassa och liknande. Så jag tror just för att få det här samspelet är det viktigt att vi också hanterar den statliga organisationen. Jag vet inte Barbro om du... Så bara väldigt kort, precis som Kent sa, det är otroligt viktigt. De här ekonomiska frågorna, de kommer vi och måste titta mycket på. De är oerhört viktiga, självklart är det så. Men jag tror också att man ska inte glömma heller, alltså att man får inte heller tappa perspektivet och fastna i nuet, utan det här är ju väldigt mycket en reform för att skapa förutsättningar för framtiden. Att man får förutsättningarna för att hantera de ekonomiska svårigheter som man kanske står i idag. Så det här är liksom, man får inte tappa framtidsperspektivet, även om naturligtvis nuet och dagssituationen också måste hanteras. Nu var det många som skulle säga något. Ska vi... Tack så mycket. Eva-Maj Karlsson, Landstingsstyrelsen, Centerpartiet. Jag har en bakgrund som kommunstyrelseordförande i många år och jag kan ju instämma i mycket det som Peter och Niklas har sagt, men jag vill samtidigt betona att det här är, jag tycker inte att det här enbart är en reform för landstinget och för sjukvården. Jag skulle vilja säga att vi har visat i norra Sverige under 15 år hur viktigt det har varit att jobba tillsammans med Europafrågorna i Europaforum Norr. Och vi har genom att jobba så strukturerat tillsammans kunnat garantera och försäkra oss om att kunna behålla strukturfonder i hög omfattning till vår del av Europa. Det är inte alls självklart att vi kommer att få behålla de här typen av nivåer på strukturfonderna 2021. Så redan nu jobbar vi ju nu som finns i det här samarbetet för att verka för att vi ska kunna behålla resurser 2021 också. Och vi har kollektivtrafik med Norrtåg som är oerhört viktigt för oss allesammans i norra regionen. Så det var ju flera andra oerhört viktiga områden där vi måste hjälpas åt att driva tillsammans. Och tyckte att du Kent sa det på ett som vanligt väldigt pedagogiskt och klokt sätt. Så jag behöver inte upprepa det du sa, men gör inte det här till en sjukvårdsfråga. Det här är en tillväxtfråga för norra Sverige och för vår del av Europa. Det är därför vi ska göra det här. Och nu gick Jonas ut och ja, nu är han tillbaka. Kommunchef, kommundirektören i Umeå, men nu gick han ut igen. Han är väldigt lämplig att adressera det här till för att han är kommundirektör i Umeå kommun nu, men tidigare tung person i näringslivet. Och jag skulle vilja säga att det som behövs i den här debatten nu det är att tunga företrädare för näringslivet stiger fram och ger oss råg i ryggen att det är viktigt att ni politiker vågar fatta de viktiga besluten och att ni säger ja till att bilda en större region. Det behövs för norra Sveriges framtid. Det behövs. Vi behöver det trycket i ryggen, vi politiker. Det är mycket, mycket bra saker som bland annat Eva-Maj säger som jag bara kan hålla med om. Men jag tänkte göra en liten annan vinkling också på det här. Alltså på något sätt är ju något av en fusionsprocess som vi ska genomföra nu. Det är något av en fusionsprocess som vi ska genomföra förhoppningsvis i de här fyra länen. Och det är klart, i en sån process så är det ju ganska mycket psykologi som det handlar om. Jag tror att det kommer att vara viktigt i det fortsatta arbetet som ni ska leda och alltså lägga in lite grann på en psykologisk aspekt att det blir en nästan lustfylld process där vi hittar många vinnare. Och jag säger det med lite grann av ett allvar för det, där finns det mycket av framgången. Jag tror att det var Kent som var in på det tidigare också. Jag tror att det är viktigt att vi visar på det vi redan har. För det är ju inte så att de fyra Norrlandslänen är fyra isolerade öar som inte har någon samverkan med varann. Europaforum Norra Sverige var det inne på Eva-Maj och det finns ju en mängd andra, allt ifrån sjukvård till kollektivtrafik till ytterligare ett antal områden. Visa på de fungerande samarbeten som vi redan har. För det tror jag kommer att bidra till att göra den här frågan mer
ja, enklare på något vis att hantera och förhålla sig till. Så det skulle vara ett medskick från min sida. Tack. Väldigt kort kommentar. Det du sa, det här med näringslivet som måste stiga fram. Jag tror att det är väldigt viktigt. Vi ägnade hela dagen igår åt att tala med handelskamrarna runt om i Sverige. Och där var det väldigt, väldigt tydligt hur de beskrev hur de nuvarande administrativa gränserna är ett hinder för företagen och för företagandet idag. Vi fick också ett brev från LIF, som ju är en branschorganisation för forskande läkemedelsföretag. Och de skrev så här att när det gäller den kliniska forskningen i Sverige så har den liksom minskat väldigt oroväckande mycket. Och de menade att väldigt kraftfulla åtgärder måste vidtas och det är helt nödvändigt att minska antalet landsting. Så att jag tror att det här med utveckling, man måste också se så att säga, sjukvården och hela det. Det är också en utvecklingsfråga. Jag tror inte man ska göra någon motsättning där mellan att det är å ena sidan utveckling och å andra sidan är det sjukvård, utan det, allt det där hänger väldigt, väldigt väl tillsammans. Det tror jag är viktigt att se. Ja. Ja, god eftermiddag. Andreas Westerberg, Liberalerna, Skellefteå. Jag blir ju, eller vi är flera stycken här som är intresserade av, eller glada för det första över att ni står här, att vi får höra om de här planerna. Och också nöjda över att vi får den här signalen att det kommer att komma skarpa förslag. Men vi blir ju också då nyfikna över hur ni ser på vägen därifrån vi befinner oss nu till nya regioner. Någon frågade här tidigare, kommer ni att tvinga oss att bilda en mindre region än vi önskar? Och givetvis kommer det finnas län som frågar sig, kommer ni att tvinga oss att bilda större regioner än vi önskar? Och det är egentligen, nu är ni i en lyssnande process. Den kommer att ta slut. Och hur ser ni på det som händer då? Vad är liksom, ja, hur ser ni på vägen från idag till färdiga beslut? Som jag sa tidigare, så vi är inne i en lyssnande process. Vi reser runt i landet och pratar med så många människor som vi överhuvudtaget kan och så många organisationer och landsting och kommuner som vi hinner med för att ta in synpunkter. Men sen kommer vi att lägga ett förslag på bordet. Och det kommer inte att vara ett färdigt förslag, utan det kommer att vara ett förslag som man sen kommer att kunna använda i den fortsatta processen. Och jag tänker mig att när det förslaget ligger på bordet så kommer nog förmodligen en del att vara upprörda och arga, medan andra kommer att vara glada. Men då har vi någonting att utgå ifrån. Okej, det här kanske inte var det bästa, men hur ser det då ut? Hur vill ni då? Alltså så att det kommer att vara en process kring, en dialog kring det förslag som vi lägger helt enkelt. Och sen kommer vi kanske med ytterligare ett förslag där vi försöker modifiera. Jag tror också att det kommer att, när vi väl lägger ett sånt förslag, så kommer det säkert att vara en del kommuner i gränserna, ni vet, runt om i Sverige som säger att nej, men vi vill inte tillhöra den, utan vi vill tillhöra den. Så att det blir väldigt mycket, tror jag, dialoger både på regional, men faktiskt också tror jag att det kommer att bli en hel del diskussioner på kommunal nivå. Det finns alltid så att säga en gränsproblematik också. Vill du komplettera, Kent? Först vill jag hålla med vad Barbro sa, men jag förmedlar en erfarenhet till. Jag hade ju tillsammans med Jerker Svanstein och Roland Andersson. Jerker var tidigare, förra mandatperioden blir det ju, regionstyrelsens ordförande i Skåne och Roland Andersson i Västra Götaland. Så fick vi ett uppdrag av SKL för ungefär fyra år sedan var det väl. Och testa en... Då var det ju inte så att säga en statlig kommitté, utan det var, och då kan man säga, och vi befinner oss lite i det, precis som vi har skildrat förut. När vi träffar
olika företrädare nu när vi åker runt, så säger man, ja, vi ställer upp på det mesta av detta. Och en del har kommit så långt så att de nämner hur indelningen skulle vara. Och då är det lite av samma erfarenhet som jag hade för 5-4 år sedan. Man hamnar ungefär på betydligt färre län och landsting, men man ritar gärna sig själv i mitten. Och så gör alla. Och då finns det någon slags, på något ställe stämmer ju inte de här olika kartorna med varandra. Och då kan man säga att alla ställer sig bakom, men man har lite olika geografiövningar just nu. Och det är det vi vill få ett samtal kring då. Och det är ju därför, precis som Landstingsstyrelsens vice ordförande sa, Henrik Niklas var det, ursäkta. Så är det, jag svarade där, därför är det oerhört viktigt att ta fram underlag om hur fungerar de här olika alternativen. Och att man faktiskt ganska öppenhjärtligt sitter och för diskussion. Ja, nu har vi tänkt oss att här är vi, och så hade vi tänkt att ni som är runt om. Och så, ja, men vad blir det i praktiken då? Om vi diskuterar skattekraft, skattenivåer, hur skulle det fungera med, om vi har, alltså gör det här i praktiken då? Det kommer väl att vara nästa skede då, utifrån att vi gör någon slags inledande diskussion. Och så får man ta diskussionerna utifrån det. Så jag tror väl ändå att vi kan säga att vi har samtalet som arbetsmetod ett bra tag till. Men i slutändan lägger vi förslag. Men det är oerhört viktigt att ni tar fram faktaunderlag. Och skulle någon nu tycka i Norrlandsområdet bland de fyra, nej, vi vill också räkna på tvålänslösning, så börja inte med att säga det får ni inte göra. Utan vad då säger, ja, men då gör vi det och så ser vi vad är fördelen och nackdelen med detta. För oavsett så kommer det att vara ett medborgarsamtal om de olika alternativen. Så det är viktigt att ni tar fram den här typen av underlag för att kunna föra det här samtalet. Och det orkar inte varje enskild kommun eller varje enskild politisk parti ta fram, utan det, låt tjänstemännen och ganska objektivt ta fram den här typen av underlag. Regionförbundstjänstemän, landstingstjänstemän och länsstyrelsetjänstemän tar fram de här underlagen och presenterar de underlagen som behövs. För det är bra för oss att samspela med. Så några stadier till, som Barbro sa, samtal som metod, men i slutläget är det vi som lägger förslaget. Och förhoppningsvis med stor instämmande. Ja. Var det du, Erik? Jag tror inte vi har någon med. Det här är ingen med. Nej, det är ju de här kriterierna som ni har lite frågor. Det finns ett sånt underlag och vi jobbar ju med det. Däremot har vi väl sett att det har varit ganska enkelt, de dialoger och synpunkter som vi har haft. Att det är inga större förändringar, så blir inte alldeles förvånad om det inte är någon kioskvältare som kommer från Västerbotten. Och det som har varit vägledande och är det är befolkningsunderlag och universitetssjukhusets upptagningsområde. Jag menar, det är viktigt för oss att det fungerar, att det har ett underlag så att det står ni på två sidor igen. Det är viktigt att man klarar det underlaget om man ska klara universitetssjukhuset här uppe. Det är egentligen inte svårare än så. Sen är det ju så att 97-96% kommer alltid att vara sjukvård. Men det vi märker, och det har vi märkt inte minst när vi bildar Region Västerbotten, att man kan ju få ut mycket mer för de här tre, fyra procenten när man kan jobba fokuserat. Och det var ju med mycket, ska vi säga, avund och respekt också när vi träffade Kent i sin tidigare roll från Västra Götaland, där vi kanske hade en person som jobbade med en visst område, så hade han en avdelning. Och det är klart, då kan man ju bara rena på analysstadiet så kan man åstadkomma så väldigt, väldigt mycket mer. Och sen när det kommer då till verkstad, motfinansiering och annat, så där har vi ju aldrig haft en chans. Vi har jobbat både med, och ibland har vi haft Västra Götaland som konkurrenter när vi har slagits om statliga medel. Det vi ser nu har vi Skåne, vi har Västra Götaland. Stockholm har nu sagt också att de ska bilda en region. Och Stockholm har vi ju saknat helt egentligen på den regionala nivån. De har inte haft någon större aktivitet alls, utan det var det stat och kommun. Men det är klart, det är både välkomnar vi och lite skräckblandad förtjusning. För Stockholm kommer ju få en identitet nu som de inte haft tidigare. Det är jag fullständigt övertygad om på regionala nivån. Samtidigt så kommer det bli ytterligare en regional nivå som är ganska tuff när det gäller att konkurrera om de resurser som finns. Och det är så, får vi inte ihop det i norra Sverige, och det har jag sagt tidigare och det har vi varit överens om varje år eller mandatperiod som vi inte har en större kraftfull region i norra Sverige, det är en mandatperiod då vi presterar sämre än vad vi faktiskt borde och vi tappar i konkurrenskraft mot resten av både Sverige och Europa.
Så det handlar om vår egen utvecklingskraft. Och jag är så väldigt glad att vara i ett län där vi faktiskt är överens om de här grundläggande analyserna. Och min förhoppning, vi får se då, det hänger ju kanske mest nu på entusiasmen hos våra grannar, det är att vi ska kunna klara det här till 2019 så att vi får bilda en ny region. Och då vet jag inte om vi hinner med de här underlagen och sådär. Men för mig handlar det om att bestämma sig, vad är det grundläggande? Det är befolkningen, det är skatteunderlaget, jag klarar regionsjukvården för att kunna klara också det regionala utvecklingsuppdraget. Och sen får man lösa detaljerna. Och jag märker ju en del, och många som kanske inte är så förtjusta, de börjar med att försöka lösa detaljerna. Det är klart, man kan döda vilken idé som helst genom att gå in på för mycket detaljer. Men om vi kör det här, och vi måste köra med ödmjukhet också, för det är många är oroliga för Västerbotten och inte minst Umeå, att vi ska på något vis kapa åt oss allt. Och vi råkar ju ligga mitt i, vi har ju som inget val nu. Nej, vi kan inte. Vi har Norrbotten längst upp och sen är det vi och så har vi två till. Va? Men för oss, och då får vi se om det är vi eller någon annan som blir ledsen eller arg, men för oss är det så självklart med de fyra nordligaste. Och jag minns de kartor du ritade tidigare, Kent, så att jag hoppas att de finns kvar någonstans i bakhuvudet. Så att det är lite inspel, men ni hör va, att vi är ganska överens och det är jag glad för.